Hallå YouTubers, nu försöker jag filma med en klumpig mobiltelefon i det trånga utrymmet här. Så här ser det ut. Det går inte att få in en skruv där. På Speedparts sida så står det här att det följer tillverkarnas dimensioner och det är en jävla massa skryt. Det är bara skryt. Det går alltså inte att få in skruven här och låsa denna. Ni ser själva, den fyller ut hålet på högersidan, vilket gör att skruven kan inte gå in. Slutresultatet blir, med en rostfri skruv till och med, så blir det så här. Hur finkänslig man än är, hur man än bär sig åt, det går inte. Det krävs en jävla modifikation i det här jävla hålet. Jag får försöka lösa det här på något sätt. För jag kommer inte att riva iväg den här stövväxeln igen. Och det vet väl de idioterna som säljer skiten. Att man håller inte på hur länge som helst med sån här jävla skit alltså. Nu ska jag visa. Jag ska försöka filma det här jävla mongo-aset. Här har vi det underifrån. Det är jävligt lätt att filma med en jävla mobilkamera. Där. Och tack vare mina jävla långa fingrar så kan jag leta upp skruvjävlen på detta hållet. Dra åt helvete getingjävel, annars mördar det. Och här skulle man ju med fingrarna, den är ju ruggad på utsidan, kunna skruva in den här nu utan några som helst problem. Men det har Speedparts avdelning löst åt mig. Att det här ska bli då en omöjlig uppgift. Utan man ska behöva hålla på och lägga en jävla massa energi på detta. Handla aldrig på det jävla stället. Det bemötandet jag fick ifrån kundtjänst där. Det är typ, ja de skrev ju inte det rakt ut. Men det är ju typ att, nej, de fattar inte hur jag kan ha problem med detta. Fattar de nu eller? Va? De kan ju förklara vad jag gör fel. Den är precis linjerad upp. Det kan inte bli bättre. Men när måtten är åt helvete från deras fucking jävla fabrik som de köper dem ifrån, då funkar det inte. Det säger ju sig själv. Nu ska jag visa mig ett insekt. En lång insekt som förlängare. Hur det går att försöka skruva den på plats. Vilket, alltså det är ju givet. Det funkar ju inte. Det säger sig själv. Det kvittar ju hur envis man är med sånt här jävla skit. Det är liksom, det går inte. Givetvis inte. Men är man dum i huvudet på kundtjänst på Speedparts så är man ju. Jag ska börja med att sätta dit verktyget här nu så får jag försöka filma det när jag fått dit verktyget. Så. Och så ska vi se här. Din jävla linsjävel. Fokusera nu då för fan. Eller det ska jävlas med såklart. Eftersom det är andra grejer i vägen här. Och härifrån kan man ju så. Oh, tack så mycket att du fokuserade idag. Det var ju rätt sida dygnet i alla fall. Och härifrån kan man ju stå och snurra bäst fan man vill. Man kan försöka vilken jävla vinkel som helst. Man kan ligga under bilen och försöka få dit den skruven. Det kommer aldrig att gå. För det tar emot. Idiotförklara mig en enda jävla gång i kundtjänsten på Speedparts. Så kommer jag hälsa på er uppe i Ingelstad. Jag kommer personligen att träffa er. Om ni inte skärper er. Och jag hänvisar till att ni som har råkat ut för samma jävla skit från det företaget och köper sånt här jävla skit av dem och de inte sen står för det. Jag tycker ni ska kommentera här nere i kommentarsfältet och tala om vad ni har varit med om för skit. Alltså jag har skruvat bilar länge. Jag har aldrig varit med om sånt förbannat jävla skrot.
Jag hoppas att min upprördhet går över när jag börjar skruva på och ska börja svetslaga på foilgranader. För jag hatar att vara förbannad. Tack så mycket för denna videon. Hej!